Kan inte gärna gå. Gifta. Stackars de som bor här. Alltså jag undrar, vi får en lägenhet på ordet. Så kan ni slita ut några grejer ur lägenheterna där nere då? Jag menar. Det var ju lätt nu. För vad? Titta här. Det är här. Jag vet inte om jag har tänkt på det. Jag tror jag har tänkt på det.